Hej allihopa och varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Så som ni kanske ser, ja men vi ser riktigt, riktigt bra ut. Vi har skaffat ny kamera och jag tycker det ser helt jäkla klockrent ut. Ni kan väl slänga en liten kommentar här nere vad ni tycker om kvaliteten. Men idag i alla fall så ska vi ta och göra två stycken Premier League-lag. Vi kommer göra ett lite billigare, sen kommer vi göra ett lite dyrare. Och vill ni se fler sådana här lag får ni jättegärna slänga en tumme upp. Och glöm inte heller att prenumerera på kanalen och slå på ringklockan. Det betyder verkligen massa och hjälper till massor. Glöm inte heller att kommentera vilket lag ni vill se härnäst i nästa video. Vi kommer då börja med det billiga laget, men i Premier League så är det svårt med de billiga lagen. För att spelarna blir inte billiga. Spelar ingen roll vem det är, de blir inte billiga tyvärr. Men vi kommer ändå göra det bästa vi kan med att göra ett billigt lag. Och i mål, nej, Gosolini. Det är någon helt annan. Så Gosolini kommer vi då ställa i mål och han är alltså 1,94 lång. Det är typ den längsta målvakten i Premier League av de som finns ute. Härnäst då? Nej, men vi kör högerbacken och där kommer vi lägga in Emerson. Brassen ifrån Spurs. 84 pace, riktigt all around, bra offensiv. Så att, nej, det här är ett bra kort. Han kommer också kunna länka till andra bra spelare i Spurs. De har ändå, de har Davinson, de har Lo Celso. Det finns några bra spelare där han kan länka till. Så att vi får se hur dyr han blir. Här nästa. Höger mittbacken. Ah, men där kör vi Godfrey. Ni ser ju här. God. Han kommer vara en gud i början alltså. 83 pace. Lite låg defending. 76 där. Och 83 fysik. Fysik. Frågan är hur billig den här killen kommer bli. Han är som sagt en 77 rated non-rare. Men 83 pace. Saken är väl att många backar har liknande pace idag. Pepe till exempel 81 pace eller han har 80. Så att vi får se hur dyra de här spelarna blir. Men vi kommer i alla fall börja med Godfrey här. Och så får vi se. Vänster mittback. Ja men där har vi Akea. 76 pace, 80 defending. Det finns ju som sagt några spelare att välja mellan här. Men vi körde ändå med Akea. Det finns ju Davinson, det finns Stones. Men Akea hade väl ändå högst pace av dem. Och ändå ett bra kort för övrigt. Härnäst, ja men där har vi Firpo. Och det är väl ändå nice att försöka få in så många non-rares i ett starterlag som möjligt. Raresen packar man inte lika ofta, lika mycket i 7,5-paketen. Så att vi får hoppas att de här spelarna blir ändå hyfsat billiga. Vi kör alltså med spanjoren ifrån Leeds United. Härnäst då, ja men där kör vi Naby Keita. Det är väl lite svårt med inne mittfältarna faktiskt i Premier League. Jag tycker inte det finns jättemånga. Det finns inte så här supermånga snabba som det gör i resten av ligorna. Vi valde att lägga in Keita här. Non-rare, 80 rated från Liverpool. Bra dribblingar. Sen är ju resten helt okej alltså. Det är helt okej. Men det är svårt att välja in i mitt fält ifrån Premier League. Som inte kostar skjortan. För du har ju ändå Kanté och Pogba. Men de kommer vara lite dyra va grabbar. De kommer vara lite dyra. Här nästa. Jo, men där har vi faktiskt en riktigt bra spelare. Lite låg pace. Men sen har han ju 75 plus på allting annat. 79, 78, 79, 78, 78. Så att, nej. Mycket bra kort. Han kan nog vara lite för dyr dock. För ett starterlag. Vi får se. Jag kommer göra så att i början så kommer jag inte ha ett dyrt lag. Det kanske kan kosta 30-40k någonstans där. Sen resten av coins jag får kommer jag köpa metaspelare som kommer, de kommer stiga massor till, ja jag vet inte, första weekly kanske, fredagen där. Då kommer de vara som dyrast tror jag. Så har det i alla fall varit de senaste åren. Så Saul kommer nog vara rätt så dyr. Han har rätt så hög, han har hög total stats liksom. Allt över 75 nästan. Härnäst har vi då Oxlade Chamberlain. Och här har vi då alltså vår första mittfältare med 80 plus i pace. 81 pace, 82 dribblingar. Helt okej dribbling, bra fysik, bra passningar, okej skott. Det här är faktiskt riktigt bra kort och det här kortet kommer nog vara dyrt alltså, det kommer det. Vi får se, men jag tänker ändå att han är ändå 79 rated. Kanske har råd med honom i början för ett starterlag. Vi får se, men det är ändå ett bra kort alltså. Ett bra kort. Här nästa. Där har vi pace, pace, pace och ännu mer pace. Vi har alltså Daniel James. 95 pace, 76 dribblingar. Han kan ju egentligen bara springa. Men vi slänger på någon fin kemistil på honom. Boosta skotten, boosta dribblingarna. Så blir han ändå bra. Han kommer duga för vårt starterlag. Walesare ifrån Leeds. Inte mycket mer att säga om det va. Här nästa, vår anfallare. Jo men där har vi Rodrigo. Han startar ju som, han är ju kam egentligen. Men vi kommer
position. Vi kommer byta position på honom så att han blir anfallare. Men 86, bra pace, bra dribblingar, bra skott och bra passningar. Bra fysik också. Det här är ett jättebra kort. 79 rated spanjor ifrån Leeds. Här har vi faktiskt en perfekt länk, va? Om man nu känner för det. Frågan är hur bra Huang, har han kommit ut ens? Nej. Han var ju faktiskt riktigt OP i början på förra FIFA 21. Vi får se, han har inte, fulla databasen har ju som sagt inte kommit ut än, så vi får se. Huang kan nog vara riktigt bra också. Sist men inte minst, Berg. 80 rated, non-rare, perfekt för ett startarlag, va? Perfekt, perfekt. 85 pace, 82 dribblingar, 78 skott och 75 i passningar. Den här positionen är faktiskt, och den är lite svår. För ett annat alternativ vi har, det är Pullan. Det är Pulisic. Ja, nu har jag inte ens in honom där, sorry. Pulisic alltså, 70 skott, 89 pace, 86 dribblingar. Han har lite för dåliga skott alltså, men slänger du på en Hunter, han har ju ändå bra dribblingar nu. Slänger på en Hunter, ökar pacen ännu mer och även skottet. Så det kanske blir ändå att man slänger in en Pulisic här. Det är ändå ett bra kort. Sen tror jag att Bergman kommer ha bättre weakfoot och bättre skills. I alla fall bättre weakfoot tror jag. Men i alla fall så här ser då det första laget ut. Alltså det lite billigare laget. Och om ni skulle lyssna på mig så starta inte med ett Premier League-lag. Det kommer Premier League är ju som sagt överhypat. Överhypat när det gäller allting. Så att starta inte med ett Premier League-lag. Men om ni måste, ja men bygg ungefär ett sånt här lag. Jag tycker ändå att det här ser ändå bra ut. Det kan bli lite dyrt. Mittfältet kan nog bli lite dyrt. Godfrey, ja, vi får se. Han kan också vara rätt så dyr med sina 83 pace. Ja, men härnäst då, då har vi det lite dyrare laget. Premier League-laget. Och jag kommer inte ta med Kanté, alla de där sjuka spelarna. För de kommer ju vara riktigt, riktigt dyra. Så vi har ändå, här har vi tagit liksom ett litet, ett steg ifrån starterlaget. Har vi gjort. Så att vi i mål så kommer vi då börja med Mendy. En ännu längre målvakt. Det gillar vi. 1,97 lång igen. Och han fick ett 83 rated kort, Mendy. Det är ändå nice. Det är ändå nice och det ser ut att vara ett bra kort helt enkelt. Högerback då? Ja men där kör vi Walker. Och det här är lite svårt. Eller, det är inte svårt. Vi kör Walker. Han kommer vara dyr. Men jäkla vilket kort. Här kan man också välja att ta in Cancelo om man vill ha en lite bättre offensiv spelare. Kan jag inte skriva. Här Cancelo. 86 rated. Han är walkout. Jäklar. Det visste jag faktiskt inte. Om man vill ha en lite långsammare spelare med lite bättre offensiv, då kan man gå för Cancelo. Vill man ha en snabbare spelare men bättre defensiv, ja men tar man Walker. Här nästa. Jo men där har vi Gomez, va. Där har vi Gomez. Och inte lika OP faktiskt i år. Med tanke på att många andra backar har samma pace. Sen kanske han, vi får se, han kanske är dyng OP ändå. Att folk har honom i maj. Vi får se, det kan nog bli så. Men ja, vi tar in Joe Gomez här ifrån Liverpool. Här nästa, ja men där har vi Rydiger. Och här har jag faktiskt inte valt att ta ut Varane. För det är ju ändå Varane och Van Dijk. Det är ändå de anfallarna som, eller de backarna som, ja, visst, man kan ha Van Dijk, man kan ha Varane, men jag tror att de är lite för dyra för att ta ifrån det här starterlaget, ta det steget till Varane. Varane kommer kosta 300-400k. Van Dijk kommer också vara riktigt dyr. Han är dock lite långsammare, som man vet aldrig, men vi har ändå valt att gå för Gomez och Rydiger här i backlinjen. Just för att de är ändå bra defensivt, jättebra defensivt, men lite lägre pace. Sen kanske Godfrey, han kanske är bättre än Rydiger med tanke på att han har 8 mer i pace. Vi får se helt enkelt. Vi kan ju hoppas att defending och sånt är riktigt viktigt. Att det gör att mittbackarna med högre defending och högre fysik blir bra. Att det är viktiga stats helt enkelt. Men nästa. Jo, men där har vi den just nu snabbaste vänsterbacken i Premier League, Reguilón. Det är ett bra kort, bra offensiv, 78 dribbling, 75 passningar, 78 defending, också jättebra för att vara ytterback. Lite låg fysik kanske, men skitsamma. Han är ändå snabb i alla fall. Och bra offensiv. Det är där vi ungefär vi vill ha ifrån våra ytterbackar, va. Nästa. Jo, men där har vi Lucas. Här har vi Lucas Moura, va. 86 pace, 90 pace, 86 dribblingar och 79 skott. Bra skott för att vara en yttermittfältare och så här låg rating. Och här tror jag att den här killen skulle ha varit mycket högre rating. Han är bara 81. Men med tanke på att han är en RM, ja men då så blir han låg rating, va. För att då är det mer passningar som spelar roll. Och skotten spelar inte lika mycket stor roll för RM:en. Men skulle han vara en RV, skulle han vara en right winger, då hade
då hade han kanske varit en 83 rated. Så att så mycket gör det att han har vilken position de har. Men vi går i alla fall för Lucas Moura. Och här nästa, ja, men här har vi då problemet med in i mittfältet. Här har jag valt att gå för Gündogan. Han har ju lite låg pace. Det måste vi säga, 65 pace har han. Han har ju dock ett riktigt dunderkort annars. 86 dribblingar, bra försvar, bra skott, bra passningar. En riktigt bra box to box det här. Men som sagt, han saknar ju lite det där, han saknar pacen, tyvärr. Men det är ändå ett bra kort. Visst, du kan slänga på en skugga på den här grabben så blir han bra, va? Han blir riktigt bra. Här nästa, ja men där har vi Lo Celso. Också jättebra all around, lite bättre offensivt än defensivt, men det är ändå ett riktigt bra kort. Bra, riktigt bra offensivt. Så slänger man på en skugga på den här killen så kan han försvara också. Annars då? Annars har vi lite alternativ här. Man skulle kunna slänga in Thiago till exempel. Man skulle kunna slänga in Thiago på mitten. Ännu långsammare dock, men mycket bättre defensivt. Man skulle kunna slänga in Fabinho om man vill ha den lite defensivare. Det skulle man faktiskt kunna göra. Vi skulle kunna ta bort Lo Celso och ta in Fabinho med tanke på att vi har en lite mer offensivare här i Gündogan. Eller så skulle man kunna slänga in Saul. För Saul, som sagt, han har jättebra, han har jättehög total stats. Med tanke på att han har 70, nästan 75 plus i allting. Så att det finns lite alternativ här. Men känns ändå som att man kommer köra på Gündogan och Fabinho. Men de har lite för låg pace, va? De har lite för låg pace. Men sen här då. Här har vi ytterligare ett problem i Premier League. Om vi inte ska köra på Son, Rashford. De kommer vara dyra, grabbar. De kommer vara riktigt dyra. Så vi skippar det. Vi skippar det den här i det här laget. Så antingen här så har du alternativet att gå för Pulisic. Han har lite dåligt skott, men annars så är det ju ett riktigt dunderkort. Så du kan ju som sagt slänga in en Hunter så blir det här dunder. Annars då? Jo, men annars så har vi Jota. Annars har vi Jota. Och det här kortet är ju mycket bättre på allting förutom pace. Han har bättre fysik, han har bättre dribblingar, han har mycket, han har 11 mer i skott. Skämtar du med eller? Och så har han har samma passningar. Nu när jag tittar på att, men man kör ju Jota och sen slänger man på en Hunter. Det blir ju faktiskt mycket bättre än Pulisic. Med 70 skott, det går ju inte. Snälla någon. Ja, men med det här laget så har vi valt att gå med liksom en 4-4-2 för att köra med två anfallare. För jag tycker att anfallarna är, det finns lite mer mid-priced anfallare i Premier League. Och de här kommer säkert vara svindyra också. Men vi har valt att gå för Gabriel Jesus. I och för sig, han har bara 84 pace. Men han har 86 dribblingar, 81 skott, 73 fysik. Så att det här är ett bra kort. Det här är ett mycket bra kort för med de här medelspelarna. Innan man går upp till Ronaldo och alla de där. Lukaku och så vidare. Här då. Ja, men här har vi Timo. Jag tänkte att men vi kör en 4-4-2 så vi får plats med både Jesus och Werner på topp. Två som inte kan avsluta. Ja, men det är ju perfekt, va? Va? Skitbra. 91 i pace, 80. Han har lite låg dribbling den här grabben. Han är lite för agile. Han är lite för klumpig skulle jag. För det var han i förra året. Har jag för mig? Är det missminne med? Nej, jag tror att han var lite klumpig förra året. Fan, det ser ju inte skitbra ut det här. Vad har vi annars för anfallare? Vi har ju Vardy, har vi ju. Vi har ju Auba, men det är Auba har ju samma problem där. Han kan ju inte dribbla. Men man kanske kör med Auba istället här. Man kanske kör med Auba för han är som sagt, han är lite snabbare. Han har ungefär samma dribblingar som Werner. Och så har han mycket bättre skott, mycket bättre passningar. Det kanske blir Auba istället här. För Gabriel Jesus tror jag, han har ju också rätt så dåliga skott. Men han väger upp det med sina dribblingar faktiskt. Han är ändå en lite smidigare anfallare. Han kommer ha bättre agility, bättre balans och så vidare. Det, ja, antingen kör man Auba eller så kör man Werner eller så kör man Vardy. Eller så kör man Jamie Vardy. Okay. Man kör någon av de här tre anfallarna om man vill köra en fyrbacks om man vill köra 4-4-2, va. Annars så kan man ju som sagt köra en 4-3-3 eller 4-3-1-2 och sen kör man en till mittfältare, en Thiago kanske eller en Saul. Det valet är ju faktiskt erat. Men jag tror väl ändå att det var allt. Ett lite billigare lag och även ett lite dyrare lag som man kan göra lite fina byten, lite fina transfers och där, va. Det gillar ni. Om ni har gillat de här lagen, släng en tumme upp och glöm inte heller att prenumerera nu och släng på ringklockan. Och så tar ni även och kommenterar vilka typ av lag ni vill se härnäst. Så boys and girls, på återseende. Ta hand om er. Puss på er.